I norr Torrevieja, precis i utkanten av La Mata, finner vi denna fina takvåning. Precis från gatan har vi en trappa upp, en fin syltröst som också har havsutsikt. Och från terrassen kommer vi in i vardagsrummet och sen har vi två sovrum, badrum och kök. Från köket har vi trappuppgång till solterrassen. Och förutom att vi har nära till både La Mata och Slockostranden så har vi även ett poolområde precis här bakom. Om ni är intresserade av att bygga en visning, kontakta mig. Välkommen hem!